Where are we going, Froster? Nu väntar vi ut det här lite. Ja, okej, okay. Ja, Greasy är väl inte så pjåkigt i och för sig. Ska vi köra på den? Det kan vi göra. Ganska stor, det är en stor stad, men det är lite ja. Off. Vi får se hur många som tänker som oss. Det är nog många som tänker som oss. Ja, man lär ju nästan droppa typ. Ja, jag hoppar, jag testar att hoppa nu. Jag hoppar där. Det kanske är tidigt egentligen, men vi får se. Men man ska glida in perfekt liksom. Jag tror det går bättre att hoppa tidigt och glida länge. Jag tror man är snabbare på att glida än vad bussen är åka. Jag menar. Jag har ingen aning. No idea, men hoppas tycker om Fortnite. Vill ni se lite challenges får ni jättegärna skriva det i kommentarerna. Vilken typ stämmer bra. Stämmer bra. Jag måste ha min glädje redan nu alltså. Fan, det här var ingen bra. Ja, jag med. Men jo, men det var långt bort. Det är någon nedanför mig typ, strax framför. Okay. Som är lite sugen på att åka hit, ser jag. Ja, jag ser det. Jag tar vänstra delen utav Greasy Boy. Nej, han landar i det här lilla huset här ser det ut som. Nej, han är på väg in. Jag vet inte vart han ska. Han fegar ut, tror jag. Är det här bruna här, eller? Han landar i... där kommer det någon också, ja. Som flög in framför mig. En liten riddare där, så han får vi köpa. Just det. Ja, just det. De är på väg dit jag brukar. Nej, de landar där. Ridda Legolas. Är det någon kista? Nej, det var ingen kista där. Oj. Det brukar alltid vara en kista där. Ja, oj, mellan där. Jag fick en revolver i alla fall. Ja, jag har inget vapen. Jag bara ammar. Dagar. Kom till mig sen om du... Ja, jag hör en liten... kista här uppe, så jag är sugen på den. Jag ska bara skanna av våningen. Så jag... Jag har två shotguns. Kista. Så jag... Okej. Bra hopp, Frolleman. Så där är det. Nu så ska vi se vart vi... Nej, men så är det bara grått i den här kistan. Man blir ju lite ledsen när det inte blir någon färg alls. Ja. Jag har en till kista. Blir besviken på livet. Nej, det gör inte alls det. What? Ammo till rocket ammo. Jag tar huset till vänster, Frolle. Till vänster. Har du varit i det vita? Ja, det var där jag landade. Oj, bra, jag knockade en. Knockade en. Och där borta var det en till som var utanför stan och jag fick han i stan. Nej. Nocka dödade två. Oj, jävla bra Frolle. Nu är vi igång. Ramping. Men det är en sån här byggt utanför stan här. Låt dem bygga i fred bara. Nej. Jag håller på att ta loot så att du vet. Mm. Det är en sån gick för looten tror jag inne. Ja, han är skadad inne i huset på andra sidan typ. Kom igen och ge mig till bra. Ja, de andra, jag har bara två skott kvar. Shit. Kom till mig annars. Ja. Då har vi jag har 70... Nej, min sub ger inte mycket power just nu alltså. Ja, de är två där. De fick all loot på grabbarna, vilket är lite törligt. Ja, okej. Okay. Men om jag ser två stycken. Ja, jag går för lite. Aj, shit! Det skulle jag inte ha gjort. Oh, damn. Au. Ja, de är två i husen på andra sidan stan, typ. På andra sidan stan? Jag vet inte. Något sånt. Jag tror... De är nu skjuter jag någonstans. Det skjuter mig någonstans. Du har kollat hela det här vita huset, va? Ja, exakt. Det var det jag landade. Ja. Gick du direkt till mitten? Du har inte skannat av någon mer, va? Jag har inte skannat av någon mer, nej. Då går jag hit. Damn, jag skulle ha fått den. De sköt mig någonstans. Jag vet inte vart. Ja, de är borta i liksom typ så här NE60, det hörnet där, typ av... Lekparken, typ. Jag vet inte hur den ser ut riktigt. Jag har ingen aning, jag får kolla snart. Ah. Här är det vanligt. Är de vid restaurangen? Nej. Och en vanlig AR. Är de vid restaurangen? Fan, hör du inte mig? Jo, men jag funderar. Jag vet inte hur det ser ut, jag kan inte Greasy. Jag är inne i ett hus, jag ska kolla snart. Mest off i hela världen bara så. Ja, jag känner nästan det. Hallå. Helt knäpptyst. Jag ska kolla. Sniper! Nu. Har du det? Ja. Sweet. De är typ... typ där. Kolla kartan. Okej. Okay. Ja, men ish. Okej.
De är i den änden där. Eller de det blir bra. Vi har en bit att löpa sen. Japp. Och jag fick små... små slurries. Ja, exakt. Vi måste, det är vårt mål med hela... Ja, nice. Det är vårt mål med hela Fortnite. Vill jag har till dig nu i och för sig. Oh, spännande. Om du kommer in till den här lilla kajak... Nej, jag tar med mig den. Ja. Okej, okay, ja, vi måste... Alltså, vi måste ha smeknamn på allt som existerar i Fortnite. Det är vårt mål. Det kommer. Ja. Nej, var det ingen kist? De har ju byggt någonting där. Jag tror de kan ha stuckit. Tänkte att jag... Slugs under kistan. Nej, mycket möjligt. Jag kommer till dig så att vi hinner loota innan det... Men den kanske är på nedervåning. Ah. Gör en kista också. Här nere är den i källaren. Woo! Kom igen, någon bra. Ja, lite små mini-shields i alla fall. Det vi ser. Oh, jag vill ju... Nej, jag skiter i min SMG. De är inte så nice alltså. Och vi måste dra Frolster. Är det långt eller? Nej, men den är så jävla snabb och vi är alltid så jävla sena. Är det en burst i varje fall? Jag är inne och lootar tillsammans med dig. Ja, nice. Det ligger en vanlig AR på taket. Om jag har en grön. Ja, men då så. Så, nu drar vi ner. Jaha. Ingen har ju kollat granen här. Ej, va? Det är två kistor här. Ej! Kom igen. Peterino Deluxe, kom igen. Ja, men vad fan. Där, jag kan ta de här också. Kan du ta shieldsen? Nej, det var tre kistor till och med. Ej, hitta men bra. Men det var skit. Aj. Här får du. Här får du. Här har du. En slurry. Men jag har, okej, tack. Nu har jag 7 stycken. Jag hade det redan från början. Ja, okej. Ja, men då så. Vi drar. Ja. Nu kommer väggen också. Men ska vi gå för de här grabbarna, eller? Ja, alltså vi har ingen aning vart de är någonstans, men vi får ju... Nej, de var i det här huset förut, men de kan inte ha kampat så... Men spring ganska rakt. Kom till mig nu, får du. Kom nu. De är inte kvar, garanterat. Det är lite ammo här. Det är lite ammo här, jag vill bara ha den. Ja, nu kommer väggen så att du vet. Ja, då. 35 pers kvar. Du har tagit 2 stycken, va? Alltså. Ah. Jag tänkte att den skulle komma om 36. Okej. Ja. Ah. Men du har tagit 2 stycken, va? Stämmer. Nice. Hur mycket ammo har du till AR? 44. Okej, 170 så jag droppar till dig. Det är det med byggmaterial alltså. Vi börjar släka som fan med det. Ja, vi måste slakta träd alltså. Det är dags. Det var ju... Jag löste det. En väg att ta, ja. Alltså man skadar ju så lite liv av att vara i den här i början alltså. Ja, jag vet. Ska vi se om vi har någonting som jag har snipe. Där uppe har vi en kille på kulle. Vart? 105. Kullen till höger där borta. Ja, den närmsta. Ja, det är väl typ närmsta. Jag vet inte. Han är bakom träden någonstans. Ingen har varit på vägen. Jag droppar bullets till dig. Oh. Jag kör 50-50. GZ, min friend då. GZ, grats. Yeah. Yeah. Jag vet inte vart han tog vägen. Jag missade ju mitt sniperskott. Vi måste en bit från. Jag känner nästan att vi ska rusha redan nu. Ja, men det kan vi. Vi kan ta... Följ efter mig. Ja. Ta den här vägen. Spring emot dem där. Aj, shit. Jag kommer ju droppa skada. Nej, det gjorde jag inte. Det är lugnt. Jag har 2 medkits också, så du vet. Mojs. Ja, jag har 10 stycken bandage. Ja, hur många shields har du? 7. 7, bra. Det är bra att veta. Yeah, boy. Ja, nu har vi 128 trä i alla fall. Det är väl alltid något. Ja, 16. Nej, slakta trä måste man göra mer. Alltså, det är faktiskt så. Slakta sten. Det är viktigt. Ja, det är också. Jag vill slakta kolla. Man. Du behöver inte gå upp här uppe, men vi kollar om han är kvar. Yeah, boy. Han lär rusha ner på andra sidan säkert. Ja, jag antar också det, men vi var säkert så du inte tar den ryggen. Där borta bygger han springer för livet. Så kolla alltså, är det han som har byggt upp för den här kullen där, eller? Ja. Vi sticker ner nu. Ja, det var ju en märklig spring för livet. Spring för livet. Han har byggt ner. Jag tror att han såg ut att vara själv också. Jaha, ja. Vi jagar honom. Känner du igen låten? Jag har ingen låt. Spring för livet, de vill ha det kär. Nej. Nej, det är någon sån här mellolåt från typ
Jaha. Kan det vara Lars Lasse Stenmans kanske? Nej. Nej. Vi kubbar vidare sen vi stöter på honom här framme. Ja. Vi får nog kubba rätt rakt snart om jag ska välja. Ja, men vi följer efter det där berget så kan vi kubba till vänster. Ja, för den kommer om 10 sek. Japp. Ska se vart han tog vägen nu då. Det här är tigerjakt. Vi får hoppas den går segt. Det är bara 18 pers kvar. Ja. Tre granater här inne på kupp. Här, han håller på att slå sönder trä. Vart då? Han är skitnära mig. Eller inte skitnära, han är där uppe på kullen, ser du? Titta inte i. Det är två. Är det två? Ja. Okej, vi fortsätter springa efter honom då. Ja, vi kubbar på. Vi är ju vid kanten typ. Kom igen från dig. Ska man rusha dem upp för kullen här, eller ska vi gå runt kullen? Vi går runt kullen. Okej. Kolla vart de är. De är i huset, håller på och bygger, eller håller på att slå sönder. Ja, ska vi rusha dem eller? Ja, vi chillar lite. Han har nog sett oss nu. Nej, han går till trät. Okej, chilla, han tar kistan. Skjut inte. Nu ska vi gå på tiger. Ja. Nej, de hoppar nog ner. De är klara med huset. Ja, men det är bra. Då tar vi den här vägen runt, för då är de här. Vi ska kolla, vi gå på dör vi nu så är det ju liksom så här. Ja, då är det ju då alltså. Här är de. De är här, kolla. Båda två springer ifrån mig. Chilla, de ser mig inte. Ja, chilla. Fortsätt springa ifrån mig. Det här är ju helt sinnes. Här uppe på krönet, för då kommer de vara helt off ner för backen här. Ja, men chilla på mig också. Nu skjuter jag. Är den knockad? Ja, bra. Granat i där, ja. Perfekt. En till granat då. Snyggt. Såja, det är så vi gör det. Såja, grabbar. Åh, vad enkelt. Ja, vilket smyg alltså. Oh, du har blå loot där nere också. Ja, men det var ingen bra. Men det... Det var en scopad AR. Oj, jag får dra... Det finns medkit som du har plats för. 10 stycken. Jag har plats. Du har med... det var en här nere. Oh, granater är ändå schysst alltså. Jag har ingen... Jag har plats alltså. Jag kan ta bort bandagen. Vänta, det fanns ingen... De hade ingen tjorre alltså. Nej. Jag har ju bara en grå pump. Det är ju det tråkiga. Men hade du granater? Nej. Nej. Okej. Nej, oj, jävlar! Folk skjuter. Vart? Jag vet inte. Jag tror det var... Oj, nu byggde jag in dig. Nej då, det är lugnt. Jag lever. Jag tror det var bortifrån NE. Jag kan ha fel. Den var nära den. Den var... Den kunde jag gått ner på. Nej. Ja, därifrån. Ja. Huset är borta. NE30 typ. NE30? Det där lilla huset? Ja, bakom stenen där eller någonting. Så att de är sniper. Ja, jag ser ingenting. Var är den i huset där borta? Det där trähuset menar du? Ja. Därifrån kom skottet typ. Ja, de bygger det på det bakom det trähuset, så bygger de det. Kan du försöka slå under något träd utanför så kan jag få sikt med snipern? Skjuta ner menar du? Ja, eller slå ner. Alltså vilket av dem? Det är i närheten här. Ja, de är vi, jag ser dem nu. Det är lugnt. Okej, då så. De har fight där borta. Ja, okej. Men ska vi röra oss då istället för att sitta fast i den här lilla hålan? Åh, jag knockar en! Uff. Kung. Fick jag honom? Nej, det är bara 8 pers kvar från det. Finally eliminated fick du. Ja. Vi rör på oss. Mm, jag tänker också det. Det är i alla fall innanför. Där har vi en ute på ön. Okay. Långt bort eller? Ute på ön, 2 stycken. Oh damn, okej. Okay. Bygg upp en vägg till höger om oss, Rolle. Mm-hmm. Nej, de förslutade sig. Bra. Skitbra. De är kvar på ön, 2 stycken. Är de där till höger i det huset också, eller? Det ser ut som det. På ön? Alltså, jag har inget aim på det. Alltså. Du ser att de har byggt upp där borta vid trähuset. Jag funderar på att hämta den här autosnipern bara för att... Nej, auto, den här... Skopan. Ja, jag ser att de har byggt upp på trähuset, ja. Mm, de är där. Så vi har 2 på ön. Där med julgranen. Jag har där ute, okej. Mitten ön på... Exakt. Loot Lake alltså. Där, uppe i det där huset var de också. Jag såg att de hoppade där, ja.
De håller på att bygga fortfarande borta vid ön. Och vi är ju inne i... Vi är innanför, så vi chillar lite bara. Ja, bara för att se vart den tar vägen. Ah, shit. Var det du som sköt det? Ja, jag sköt. Ja, de är där också, på ett fastland till höger. NV, exakt. Oj, shit, det var inte mycket. Ah, jag var jättenär på honom alltså. Oj, shit, nu skjuter de oss. Stämmer. Se till om de pushar grejer. Jag siktar på dem till vänster på ön. Ja, så de är ute på ön, för de är på fastlandet också. Och bygger något litet fort. Precis, en ja, det är fastlandet för fan, det är inte ön. Det är fastlandet. Jaha, det är det du menar. Jag har sagt fel hela tiden, oj. De skjuts under våra väggar. Shit, ja, jag märker det. Bra, gott. Gott, gott, gott. Ja, vi måste röra på oss sen, ja. Till dem, det är lite törligt, men... De rör sig inåt mot fastlandet, de som var där borta. Mot den där... de skjuter mot varandra, de skjuter mot varandra. Okej, ska vi röra på oss, eller? Ja, ska vi kolla om jag kan se dem. Det hade nog varit smart om vi hade, för vi måste flytta på oss. Ja, vi får röra på oss. Ja. Gubba till höger. Där är jag, oj! Bra, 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 höger. Bra, bra, bra. Jag bara skrämde dem lite, hoppas jag. Ska vi pusha på dem, eller? Nej, de skjuter på mig. Ja, jag fick 62 skada på en shield. De har skadat mig dock, jag har ingen shield kvar, så jag tar lite slurp bara. De skjuter rocket. Chilla. Ja, men jag... Aj, shit, jag gick ner! Nej, fan, han skadade mig. Aj, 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 det här är inte bra. Jag ligger bakom. Nej, han får mig! Åh, vad tråkigt! Det är bara de kvar. Ja, plus de andra vi såg vid ön och det där. Ja, just det. Fan, de var duktiga. De har bra loot hade de också. Ja, skada och sniper. Ja, ja, fan. Vi kom trea va? För jag fick 2 kills. Du ligger på 3. Ja, det var ändå nice game. Ja, men det tycker jag. Det var kul med tigerjakt en stund. Ja, 1000 likes och Jonkan rakar håret en gång till. Aj.